Quelle la bouche? Bouche même. Oh, c'est femme! Det var en bredvid mig! Jag dödade honom. Han kom smygandes. Åh, fy fan, förlåt. Jag var så jävla rädd. Någon är på cellen. Yes. Yes. De går höger. Jag når inte. Oh. Vad fan? Det är till här! Hjälp! Åh, tack.